Razak som nickar fram den här bollen mot Omedje. Se upp, nu kommer han igen. Och han först på den bollen. Och det gör det här, kan bli 1-0 för AFC. Skottet kommer i mål. Och hemmalaget tar ledningen. Ett historiskt mål här också. Från en herre som vet hur det går till att göra mål. Och där blev det fel i mittbackspositionen och i försvarsspelet för Degerfors. Och det tog inte många minuter, knappt 4 minuter att sätta dit det där målet, det första i matchen. Han har gjort hattrick mot Ljungskile förra säsongen. Han var med och spelade förra matchen. Senaste målet det var förra säsongen mot BP i omgång 28. Oj, ja, det är straff. Straff för Degerfors. När Čatović går omkull eller fälls precis innanför straffområdet. Jo, så är det. Här ska vi se. Sker faktiskt utanför straffområdet. Det ser vi där. Och kanske hjälper han till rätt mycket också. Men det är en fot som sträcks ut och domaren Ermin Sisic har blåst för straff. Och en straffspecialist. Han har gjort ett mål så här långt i Degerfors tröjan sen återkomsten. Och det var på straff. Spetti Masani. Nu är det dags igen. Från 11 meter. Mot Joshua Wicks i mål. Och det är stenhårt, placerat och 1-1. Spetti Masani. Ja, riktigt säker straff. Får Wicks åt ena hållet. Sirius jobbar 20 år, han satte dit på Stora Valla. Bra spelat här, riktigt bra. Ajik Bussi får in den här bollen. Vem är där? Skott kommer och räddningen. Ja, det går inte hela vägen. Edari, målskytt. 2-1 AFC. Han lyckas inte stoppa den bollen. Det är ganska hårt skott det här. Kanske kan ha den här, Jesus. Men Omar Edari sätter dit den igen. Det är en god målskytt det här. Sjätte målet för säsongen. Skott direkt. Överraskar Jesse Öst i mål. Ja, det går fort, visst gör det, men jag tycker nog att han ska ha den. Boja Toraj kommer med. Han får med sig bollen på ett skysset. Boja Toraj spelar där. Är det läge för Omedje? Omedje ska göra sitt andra mål i matchen. Ja, det gör han. Han gör det. Och Holmberg är förgrymmad. Ser ut som Boja Toraj möjligtvis tog med det med handen. Och Jesse Öst får en varning för gult kort. Eller för... protest och gult kort här. Han frågade hur han fick med sig bollen här. Hans eller inte på Boja Toraj. Där ja, drar han med sig den med vänsterhanden. Armen högt upp. Och sen är ju Omedje väldigt kylig här när han lägger in sitt andra mål i matchen. Men det där är ju hans. Kan man snacka om när man går hem till sin nya Eskilstuna här sen under kvällen. Edari, det där är mål igen. Boja Toraj, 4-1. Omar Edari med passningspoäng. Snackar lite hockey. Och Jesse skakar på huvudet. Och Mohamed Boja Toraj sätter det där målet som absolut betyder att det här kommer AFC att vinna. Ja, Omar är där. Jag tycker jag har gjort suverän match nummer 10 här. Tappar också i målskillnad. André Österlund fram till Boja Toraj som skjuter i mål. 5-1. Ja, i den här stan kan man stacka 5-1 när det gäller speedway. Och Smederna. Det är lite det handlar om här från Eskilstuna.
Mohamed Bouyaturay. Två mål i matchen, 5-1 totalt. Och tänk vad de visar upp från sin bästa sida i den här matchen, AFC United. Inhoppar Österholm fram till Mohamed Bouyaturay och hans andra mål och 5-1. Ja, riktigt snyggt.